Hej allihopa, nu är vi i Vass och jag tänkte visa er lite. God morgon. Solen skiner, inte ett annat mål. Vad ska vi göra idag? Idag ska vi börja med att köra storslalom. Sen så ska vi köra CPG. We need to fetch back the time they have stolen from us. Vad gör vi? Ja, liften har ju pajat. Varför? Så jag vet inte fan, vi är slut för idag. Nu åker vi hem. Jävligt ljus. Annars är det ju fint. Helvete stad. Ja, tjena. Har någon sett någon vattenslang här? Inte det? Nu tänkte jag visa er mitt favoritställe på Juvas hytta. Mitt absolut favoritställe på Juvas hytta. Cut. Hej! Nu tänkte jag visa lite roliga och härliga ställen här på Juvas hytta. Den första är höghöjdsbanan. Häng med! Här har vi då höghöjdsbanan. Fast det här är inte det högsta då. Vad man ska göra här är att alltid ta så mycket fart som möjligt in i allting. Nej! Nej, nu var det faktiskt. Nu ska vi ta oss en liten jogg över dit till ett ställe som är kämpepänt. Hej Mette. Vart är vi? Vi är på Juvas hytta. Vid Rauberg. Det var ett hårstrå som står rakt upp, men... Vad har vi åkt idag då? Idag har vi kört fritt på superskidor. Very nice har varit. Kört regnbågar och lite hopp och... regnbågar och hopp! Jag har kört hopp! Det var kul. Kan jag få se hur du hoppar? Hur kommer... Nej! Hur kommer man... Sen så måste man liksom stiga upp. Och sen så liksom... Bara man! Så. Och sen så kommer man till terrängvågen. Eller att man tajmar liksom bra med... Så att man lyckas liksom svälja hela vågen. Sen gör man... Så sväljer man. Så sväljer man. Snyggt. Okej, jag kan visa hur jag gjorde. Visa igen, vi vill gärna se. Okej, vi har försökt lärt oss att stå på händer idag på 1000. Så det går sådär. Men du kan få se mitt försök då. Fan, nu vred jag kameran. Ja, det är inte så bra. Ja, då vill vi se ett försök. Ett försök att stå på händer. Ja. Okej, på sten, det känns. Bra! Snyggt! Och det är så där man gör. När man sträcker magen. Precis så där som man normalt sett gör ganska ofta. Tack. Nu ska jag visa mitt fantastiska rum här på Rauberg. Här har jag ställt ut min säng om morgonen. Här förvarar jag mina grejer.
ni som var nu var med på våran videoblogg. We just catch me. Det här är mina fantastiska rumskamrater. Nu är det dags för middag. Vad är din favoriträtt? Vad vill jag ska vara? Något gott kött och gärna potatis. Och så ja, någon sallad kanske efter det. Smakfisk som grötte var mycket tjockare. Det blev som risgrynsgröt fast bara. Måste ha mer. Jag sa han är tre. Lin, ja? Vad betyder pent på norska? Pent, det måste vara typ fint. Ja. Är det? Ja. Vet du vad köttfärs heter? Köttfärs? Ja. Jag såg det idag på affären, det var första gången jag såg det. Mytestick? Nej. Köttestick? Köttedeg tror jag det hette. Om du skulle säga hej då till någon, vad skulle du ha säga det. Då? Ha det! I sju. Nej. Nej, 10 i 7. Ja, helvete. Då måste vi till middag. Nu. Så, när, ha det! När har vi middag, Mette? Klockan 7. Aj då. Vi ska duscha också. Ha det! Ifall jag glömde säga. Ha det! Ich liebe meine deutsche fans. Ha det! Nu ska vi gå hem. Den ska jag ha. Vänta, vad fan. Vad är det som ligger här? Lin har glömt din telefon. Lin! Va? Jag har inte glömt något.